Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Och det här, ja, det är Gold Rush. Där jag har grävt ganska mycket nu. Kolla, det var till och med en grafikbugg. Vad trevligt. Det vi ska göra idag, vi ska ta en till titt på borren. Varför då? Jo, för att man kan borra fler gånger. Vad händer då? Jo, om man kollar här till exempel på här. Drill nummer 0. Och då kan man också se på vart guldet finns. På vilket djup. Här är också en. Ska vi se. Här är bara trycket. Ska vi se. Det ska finnas någon ställe som jag tror jag har kört. Där. Här har jag kört 2 gånger. Då får man mer exakt vart guldet finns. Så mycket som det finns av guldet. Och då kan jag se 193 till exempel. Ja, men här vill jag gräva. Det finns 533 ounces. Trycka på toggle square där. Bam. Vad händer då? Jo, då har vi en liten ruta här som visar att det är den här rutan som menas. Då kan man gräva där och veta ungefär vart guldet finns. Så man ser här till exempel. Det borde ju vara då 194. Det finns inte så mycket guld kvar där kanske. Men jag tror det är där jag har grävt. Nej, det var det inte alls. Det är så svårt att se. Nu ska vi se. Gold map, please. Det borde vara 195 då, som jag grävt på. 194218. Jag ser att det finns väldigt lite guld 3 meter ner, men det finns ganska mycket guld på ytan så att säga. Är det där jag har grävt? Ja, här har jag grävt. Så att egentligen, att fortsätta gräva här är dumt, för att det är egentligen första halvan här som är bra och det finns guld. Och jag har försökt gräva ganska mycket här. Det vi också ska göra, jag har flyttat på den här för övrigt. Vi ska åka och smälta guld, vi ska åka och köpa mer bränsle. Men först måste vi sälja av magnetiten. Vi ska även sätta ihop det där. Varför då? Jo, för att vi behöver pengar till bränslet helt enkelt. Så att det blir första uppdraget. Nu ska vi se, det är 50% där. Vi ska hämta en hink med 5% till. Jag tror det blir 5%. Det är 10% i den här hinken. Så dirt, please. Så dirt. Så vi ska bara fylla i den. Åka iväg med den trailern. Och sälja det. Åka och hämta fuel trailern. Och tanka. Jag har även förberett med lite jerrycans här. Som vi också ska fylla på. Och jag misstänker att det kan kosta lite. Därför säljer vi magnetiten och använder det som bensinpengar helt enkelt. Jag kommer inte ihåg hur mycket det kostar att fylla upp den där tratten. Men jag tänker att det är bättre än att ligga back. Vi har även en worker som harvar lite guld åt oss. Och jag tror det här kommer bli den största tackan vi har smält faktiskt. Rekordet ligger väl på 98 har jag för mig. Hitta för övrigt en guldklimp på 8 ounces. Det var trevligt. Nu gör jag fel. Vi måste åka till andra sidan. Rom, rom. Nu ska jag försöka backa snyggt här. Är det bra för framtiden om jag ska ta körkort och lära mig backa? Tänka vilket håll man ska svänga åt och så vidare va? Så på med dig. Hallå. Hallå. Stå inte där och vingla. Alltså. Kan jag trycka dig hitåt? Ha. Så kan man göra. Brom, brom. Let's go. Ska vi se, då har vi 5009 här. Ska vi se, pop. Fick vi 2,8 ungefär. 2700 någonting. Så, då ska vi använda det där för bensinpengar. Vi har ju Nisse då som är anställd. Och det är det som tickar ner där i money. För att han tar upp 0,1 ounce för en dollar ungefär. Per sekund. Ibland får han lite mer tror jag. Jag tror man tjänar på den där anställde. Han har 54%. Jag vet inte vad det innebär i work. Det beror på hur mycket guld han får upp. Antar jag. Per tidsenhet. Alltså att på 100% kanske det är. Det är 0,001 ounces han får upp per sekund. Det är inte något annat. Han kanske får upp 2 om man är 100%. Alltså 0,002. Vi ska åka och dumpa den här. Det är smidigt så här. Whoopadop. Det var inte så smidigt, nej.
Nu så kan man ju se tydligt att jag har lite problem. Ena däcket där står och bara spinner. Det där var inte så smidigt. Fiken, du skulle ju lära dig köra bil så man kan, du kanske kör kort. Ja, det sa jag precis, ja. Ska vi se, det här kan vara farligt. Åh, hej. Åhå. Jag vill gärna vända här ändå så att det blir enkelt att ta upp den där trailertrappen här. Här får den stå. Och så kopplar vi loss dig. Tack. Och så ska vi koppla på den här. Som faktiskt var nära att glida ner här. Jag har börjat med en liten väg här ner också. Oj, det gick något sönder. Jag tror det blir bra. Sned. Hörru du, kan vi fixa likadant på dig här? Att vi trycker dig lite närmare. Jarra. Sådär. Bom, handbroms av. För att sen måste vi ner här och hålla på och gräva med de ännu större skoporna som finns. Så att nu ska vi åka och tanka. Och det är lite att tanka. Vi passar på att tanka bil och hela faderullan så det är tankat och klart. Men först tar vi och... När vi tankar först säljer guldet sen. Tror jag. Nej, det gör vi inte. Vi säljer guld, smälter först och säljer guldet först. Så tror jag vi sparar lite tid på i och med att det är från höger till vänster, eller vad man ska kalla det. Det känns som det är höger till vänster. Jag vet inte om det är höger till vänster. Om vi kollar kartan här. Så det jag menar. Jo, det är från höger till vänster faktiskt. Vad trevligt. Pang, pang, pang. Och hem. Ja, inga problem. Ja du Svetlana, nu är det dags att smälta lite guld där. Anledningen till att det var 124, jag har kört off-cam 2 timmar ungefär. Det är att det blev ett nytt dygn och då skulle landägaren ha sin beskärda del. Nu ska vi se. Melted gold och den är på 112. Det blir vårt nya rekord på en enskild guldtacka. Den ska vi ta och dumpa här och så åker vi till banken. Så, då säljer vi guld här då. Sell gold bars, 130 000 sell. Och då kanske folk undrar, men varför går det inte att köpa något av de stora grejerna för de där pengarna? Jo, men vi behöver ju bränsle för annars står verksamheten helt still. Och vi får typ hoggpanna allting för hand. Och det har jag inte lust med. Nu ringer klockan tratt här. Så. Så in här. Lite snyggt. Ja, det var någons pinne som gick sönder. Så. Då ska vi se. Bam. Motor av. Ska vi se vad det kostar att fylla upp den här. Där tankar man. 2000. Bam. $2040-ish. 1080-ish. Ska det finnas en till här? Här. Här. Kan jag få? Och hopp. Alltså hur veka är du i bena? Och hopp. Tack. Oj. $2100-ish. Säg att det är 2200 då snabbt räknat. Men och det var väl ungefär vad vi fick också i av magnetitförsäljningen. Så att det känns ganska bra. Då har vi 139 000 så vi ska fönstershoppa lite i alla fall och kolla priser. Motor på, handbroms av, go go go. Så, då var vi framme. Då ska vi se vad den här tratten kostar då. $112, så den kan vi ju köpa. Alternativt köper vi den här. 124. Tror vi köper den här först faktiskt. Nej, det gör vi inte alls. Det gör vi inte alls. Vi köper denna först. Boom. Quantity. En stycken. Add. Så får vi köpa generator sen då. Men då vet jag att jag behöver ungefär 100 ounces igen för att liksom... För
för att få där. Och då ska vi sätta ihop det här herket. Så att vi har redan kommit nu, vad heter det? Confirm. I kapp, så att säga. Jämfört med man tidigare. Och det är liksom, jag vet inte hur, om det var 10 avsnitt innan jag kom så här långt. Jag kör lite mer off-cam också, det kan ju bero på det. Nu åker vi hem och så ska vi sätta ihop det här och lämna av. Det här är en intressant backningsteknik. Lämna av allt. Vi kommer ut härifrån. Nu är det Austin Powers. Varsågod. Oj, let's go! Då var vi hemma. Och det är vissa som säger så här, kan ni köra 60 minuters avsnitt eller köra längre? Det tar ju ändå, det har jag sagt tidigare, men det tar ändå ganska lång tid att spela in ett sånt här avsnitt. För att jag kör ju off-cam 2 timmar kanske. Och sen så kör jag igång och då kanske jag kör en timma. Och sen så speedar jag upp allt det här där det faktiskt inte händer så jättemycket. Nu ska vi se, dry rigging, tack. Om vi sätter på motorn så kommer det gå bättre. Så. Och sånt där. Stänger av motorn. Och sen har jag förberett lite här med såna här. Och de här var 5 meters istället för 7 meters. Det här kanske blir för kort. Vi får se. I don't know. Och bam. För sist körde jag med 7 meters. Då. Men jag tänkte så här, jag vill inte att det ska vara lika sladdrigt som sist. Det var så jag tänkte. Det finns 3 meters också. Och det kanske funkar ännu bättre. Who knows? Kopplar jag lite fel här nu så det kommer bli sladdertrack. Ja, det gjorde jag faktiskt. Av med dig. På med dig där. Och så på med dig där. Ska vi flytta den här dit bort? Så. Och sen ska vi ha driving. Och handbroms av. Parkeringsbroms. Ser vi hur fint det lyser där. Och nu är ju den här åt fel håll så att säga. Så att vi måste runt, I believe. Så där. Ska den här ner. Tror det går hyfsat automatiskt. Tack, tackar. Och sen så är det bara åka vidare och hämta nästa. Koppla på den här på ett hyfsat smidigt sätt. Antar att du går bra där. Då går du bra här borta. Bam. Så har vi de här 2. Väldigt behändigt. Är det trä där? Det är inte så bra tänker jag i och med att det kommer vara massa vatten och skit som rinner där. Ah, ja, det är inte jag som har gjort spelet. Det är bara att acceptera. Motor på. Så, åker vi vidare. Sätter vi ner den här och hoppas på det bästa här. Jag behöver annan vinkel kanske. Eller ska du sitta? Så där ska du sitta, okej. Okay. Då får vi sätta på motorn och köra om här. Så, det var ena. Och det är egentligen 2 sådana som man ska ha då. Så att jag har bara köpt en. Så det försöka komma ihåg. Sen är det bara traggla sig tillbaka här och hämta de andra delarna vi redan har köpt. Så där, då har vi bara en del kvar av det vi har köpt. Och det är den här conveyor belt som vi ska försöka hitta på. Trevligt och
sätt att ta med oss. Kanske inte så här. Det var inte min tanke. Får nog backa lite här. Börja med att ta skopan så. Och backa. Så där någonting. Av med motor. Så ska vi haka på den och köra iväg den dit. Sen är det ju en del delar vi behöver köpa. Ska vi se, nu spassar du där lite säkert. Så, på med dig. Så ska vi se, vilken del är du från? Du är från bakre där, då vill jag ha dig där. Vi hoppas att de här är tillräckligt långa. In bland maskineriet här. Hopp. Du sitter där. Då vill vi ha dig där. Smask. Och så har vi en liten bosse kvar här. Undrar om vi kan snika dig härifrån. Kunde vi. Och dig vill vi ha. Om vi får tag i dig. Hallå bosse. Och där har vi dig. Så. Jag tror det där är rätt. Ska vi lyfta upp det här härket. Så. Längre än så kom. Jo då. Sådär ja. Och så kör vi. Det har tagit en 15 minuter ungefär att fixa det här. Så det är därför jag spolat igenom det mesta. Och det var skönt att vi har tankat i alla fall. Varför står... Vad är det för gult på motorhuven? Det vet inte jag. Vi ska köra en drillning sen bara för att visa lite mer hur mer detaljerad information vi får, vart guldet finns. Och jag måste börja planera också hur jag ska gräva, för att det blir ett stort schakt där. Och jag måste kunna röra mig med maskinerna på olika ställen. Eventuellt så kommer det bli en stor grop där washplantet får stå sen. Eventuellt att vi skaffar en dumper när hålet är tillräckligt stort. Så, nu ska vi placera det här tratten. Bam. Det borde gå hyfsat lätt, tänker jag. Nej, Edda. Wow! Shit, pomfrit! Där gick repen av. Och vi fick oss en liten flygtur. Det var inte så enkelt som jag trodde. Okej, here we go again. Vad händer med repen nu? Har de flygit all världens väg? Eller... ja, det där var kanske inte det bästa jag gjort i livet. Men kul var det. Okej, okay, here we go again. Motor av. Okej, okay, små repen. Vart tog ni vägen? Här ligger ett. Försöker vi koppla på dig här, ser du. Det var inte jätteultimat. Nu sitter jag fast också. Ja, men det är ju perfekt. Vi lägger dig där. Bam. Det finns ju en del rep kvar någonstans. Frågan är var. Hur långt flög de? Om de nu flög. Det här blev ju lite av ett problem. Kan man tycka. Jag hittar bara ett. Av fyra. Trillar någon ner här? Nej. Här. Där har vi ett. Det var där. Nej. Okej. Okay. Två av fyra. Nemas problemas. Så. Det börjar regna också. Tjänar ju nästan på att köpa nya rep. Jag skulle jättegärna vilja ta reda på vart de flög. De flög åt olika håll, eller ett låg där och ett låg där. Ska vi försöka oss på med två stycken då, tills vidare. Om vi inte hittar något mer. Det var ju lite otur. Vi gör så här, vi får släpa in den här då. Det kan väl inte vara så svårt. Säger jag själv säkert. Motor på, tack. Upp. Bort med dig så.
vi ha en stycken här. En stycken där. Jag sa en stycken. Ropis for short. Är du på riktig? Så då. Tog du vägen? Där. Så, då ska vi se hur det här går. Jag vill inte gå mer än fel, tänker jag. Är det så här man behandlar umtåliga saker? Sen ska vi åt andra hållet här. Hoppas att allt håller. Fast du ska ut... Nej, det var jag som tänkte fel. Du ska in här fast åt andra hållet nu. Det kommer gå jättefint. Jag tror på det här. Vi får bara lite in med dig här bara nu. Nu ska vi bara twista dig här. Ska vi se. Så. Oj, det gick en till. Kan vi våldföra oss in här, ska vi se. Det kanske går till slut, vem vet. Inte jag. Vi ska hitta det där repet också. Så, nu står du jättebra. Och sen backa... Nej, gick repet, ja. Okej. Back to ritbordet. Den går ju så sakta. Är det för att jag har så, tror jag. Går det snabbare om jag bara vänder upp? Ja, lite grann. Pushar vi den åt fel håll. Vi pushar den rätt. Tvinga in den här. Du ska in här, förstår du det? Här. Du är bara värd hur mycket pengar som helst. Så. Fan. Det kanske inte var det smidigaste. Eller? Bara vända dig lite här. Ska vi se om vi kan... Så, ger vi dig en liten kram. Vart har vi repen nu då? Repen... Kvar i vägen. Går de sönder helt nu efter ett tag, eller flyger de? Här ligger ett. Här ligger resten av ett. Hallå? Små krokarna. Är lustiga att se. Kanske ligger under här. Ah! Skam den som ger sig. Ja, det där går inte. Det går inte alls. Ja. Vi får åka in till stan och köpa mer. Det är tydligt det. För så här kan vi inte ha det. Men, kära tittare, vi gör så att vi stannar där för idag. Efter den där flygtyren så känner jag mig lite snurrig. Ni får jättegärna lämna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ska jag stänga av motorn här kanske? Ja, det ska jag. Hej!